april 2013 och vi befinner oss på Bergsåker. Kalasväder som det brukar vara här på Bergsåker, och det är ponnytrav idag. Underklädseln så är det då skydd. Då måste jag knacka på den så här. Titta här, man klappar inte så där på en häst, men på en ryttare kan man göra det. Och det är alltså ryggskydd. Igår så kan jag berätta om en olycka på Bergsåker, sista loppet. Hjärnskakning, och där är kramar på gång. Och här kan vi se, looking nice, det är rätt storlek. Ett ögonblick, har du växt i kapp mig nu också? Och Göta, hur lång är det nu? 1,75. Till och med håret på henne är längre än mig snart. Ja, fin. Du tillbringar också mycket tid i sällan. Jättefin. Ja. Men du var fin. Jag släpper av dem och sen åker ut i skruven. Kör ut! Men gud vad häftigt. Jag var känd för det här. Det är på säkert där då. Men på Titta, vad fin. Grattis, Kuske. Tack. Heja. Folket jublar. Fina grönsaker. Är det Bolt som äter upp dem sen? Nej. Tack.
Här står min revisor då, vet du. Ja, precis. Och svär i kapp i direktsändning. Ja, mamma. Ska vi se? Lopp 1 nu. Oj, jag är vägen nu. Och den hälsen hette? Kumlaby Tabasco, kallad Tabbe. Det lät som att Kumlaby bastu, men det är Tabasco, sa det alltså. Tabasco. Här under skynket står snygg nummer 2. Som är lite mindre än brorsan eller andra, eller? Nej. Det är 2 olika raser. 2 olika raser? Och det säger Hilda Melander. Hon verkar bestämd och veta vad hon snackar. Hej, tjena. Jag kan tänka mig, hur gammal är du nu? Du är 12, va? Snart. Uppfyller. Ja, precis så. Och du kan mycket mer än mig om hästar. Och jag är då pyttelite äldre. Men ändå, va? Till exempel, vad var den här kallades någonting, den? Den heter? Grimma. Exakt vad jag tänkte säga. Och här är massor med saker, va? Titta, hej! Fin! Ja. Och så en liten knallgrön sån där... Är det en pojke eller en flicka? Eller Valak? Va? Pojke? Valak heter det. Valak, det är då hästarnas variant på Pollack. Eller? Nej? Pollacken kan jag ha. Nej, precis. Ska du gå ut och skrutta nu? Du vinner mer så du inte behöver bli som Elsa. Vänta. Och nummer 7, det är ju tursiffran, va? Tursiffran. Ja, medan de kämpar där, kör runt tills de blir kanske lite yr i bollen och värmer upp, så ska vi se hur ska det gå för andra Melander dottern till min storebror. Första vann, ska vi se om den andra ej står, vad är det? Ej tävla. Okej, okay. Ja precis, ja, herregud, det är så mycket saker man inte kan i den här branschen. Allting har specialord och grejer, så det är väldigt lätt att göra bort sig, men det bjuder jag på i så fall. Och här börjar den få upp farten här. De verkar vara svårstoppad. Titta här, vet du. Jajamensan. Och där kommer en stor häst där borta. Kors. Så ja, nu åker de ut på banan. Ja, ännu en härlig dag här på Bergsåker. Det är inte var dag jag är här. Men du är här. Då skiner solen.
Siffran 7, där har vi min storebrors yngsta dotters häst. Och där borta startar de nu. Hon har 100 meters baklägg, heter det så? Tillägg. Där borta är hon bara därför, för att hon har för bra häst. Och så. Det är, ja, den är snabbare än de andra hästarna i loppet. Jaha. Och så straffas man för det då? Ja, vi får ju tillägg då. Det beror ju på hur propositionen är utformad. Där borta har vi inte mindre än Kumla White Tabasco. Och det var min storebror som köpte den. Nej, Hilda. Hilda? Alltså jag fick betala. Ja, brukar heta så. Dyrt. Hur känns det att vara dagens segrare då? Känns bra? Tumme upp, då är det bättre. Hårt kämpande. Här kommer Hilda på utsidan. Kom igen, hej Hilda! Det är bra Hilda! Det är mindre än 500 meter till mål. Ska Melander ta hem det här loppet också? Ja, för fan. De har på där ute. Det närmar sig. Kom igen då. Tappe. Titta. Oj. Ska Hilda vinna? Fantastiskt. Fast hon startade flera hundra meter bort. Hilda Melander och Kumla By Tabasco. Det gick inte. Det återstår 140 meter. Då är det nummer 7, Kumla By Tabasco och Hilda Melander. Leder också. Och så är stolt blir mamma och pappa. Får höra nu då? Va? Inte målen. Jo. Inte målen. Oj. Vad fint, snyggt. Ja, det går så jävla sagt. Hon vann. Ja! Ja! Oj. Ännu en segrare. Det var kul. Va? Jag tog ett snack med Tabasco innan, han sa du är inte sämre än en Bolt. Nu är det en massa dynga här, tror jag. Vilken dag det var. 100%! Snyggt jobbat! Du ser nöjd ut då. Och här står Hilda Elsas fanklubb. Heter vadå? Vilma. Gud vad lik ni är varann. Vi är tvillingar. Det är säkert. Jag har visat nästan på någon liknande, ja. Och tvilling med henne då, nej. Nej. Ja. Ja. Är så duktiga? Va? Hej, fin.
sin ihop sig. Det var bara slika tunnet. Ja, jag visste att det var gulligt. Det var tjusigt. Kom igen, vad vi har. Så ska jag teamwork. Åh, tack. Så här ser ansiktet på en vinnare ut. Här kommer Vilma. Vilken fin... Vad heter hästen då? Tore. Tore? Är han från Dalarna? Nej. Nej. Ja, ja. Det var ju sammanträffande. Och här är mamma Victoria. 190 knyck. Det blir nummer två där. Det är hästar och hundar och det är springande tjejer i högsta hugg. Ja. Så lämnar vi Bergsåker. Vänta nu. Så lämnar vi Bergsåker lagomt till att solen börjar sjö i mål. Och det var en dubbelseger. Det var ju fantastiskt. Duktigt gjort av Elsa och Hilda Melander. Grattis. Bolt och lite tabasco.